Aquí. Hej! Hej. Har du svar på några frågor? Okej, men det går snabbt. Okej, berätta vem du är. Jag är Samuel Larsson. Kallas Sam. Jag är 18 år och bor i Halmstad. Intressen är väl... Jag hänger med kompisar, spela, spela musik och kolla film och göra film. Okay. Vad ser du mest fram emot mot DreamHack Summer 2014? Ja, men det är väl att jag har inte varit här innan. Så att det är lite kul med nya upplevelser och så. Sen är det en kul variation av party och LAN. Så det är bra musik samtidigt som man kan gå och chilla och spela. Liksom. Jag tänker Sabaton och Brun Heart också. Ursäkta mig. Motivera varför just du ska vinna VIP-platsen? För att August dog för det. Vem skulle du vilja ta med dig så, om du skulle vinna? Jag tror jag tar med August ändå. Nu när han är död så är jag inte jobbig heller.